Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Jag sitter här med solen i ögonen och ska käka lite frukost. Det är ändå september och vi har sol rätt i ögonen på morgonen. Så det är ändå gött. Så jag ska käka lite... Oj, nu snackar vi. Mackor med majonnäs och äggvita och sen ett ägg utöver det. Och självklart en iskall clean drink passion. Det här kommer egentligen vara en fortsättning kan man säga på förra veckans video när vi kollade på Tibe spela paddel, för han har gått vidare till finalen och spelar final om en timme ungefär. Så vi ska bara slänga i oss den här frukosten och sen ska vi åka inåt Växjö för att kolla på den finalen och filma lite och se om han tar hem prispengarna. Så jag slänger i mig det här och så åker vi inåt sen och kollar på lite paddel och så får vi se vad som händer resten av dagen. Jag har paddeltid själv inplanerad vid 17 i alla fall, så den blir väl också lite att filma ifrån och sen får vi se lite träning kanske. Vi kikar. Se sen. Ja, finaldags. Finaldags. Nu jävlar. Var in och spela på ett spel. Ha kul. Mycket varm oss. Ja. Kör. Tänk att vi bara spelar på. Ja. Han ser som att... Det är som en vanlig match. Man. Ja. Lycka till, gubbar. Du vet att detta ljudet kommer med. Detta ljudet kommer med i Bolivia. Ta en sån här liten. Hä? Pix. Oj. Första plats. Tack för detta. Ta hand om er. Så ses när vi ses. Okej, då är det dags för ett träningspass. Vi börjar med snedbänken. Åtta reps på 60 kilo. Kör 5 set. Kolla eller? Vamos. Paddel idag igen med Samuel. Denna gången match. Denna gången blir det match. Amen. Istället för träning. Vinst. Det blir tufft idag. Ja, det blir det. Blir jävligt tufft. Se om vi får med lite på kameran. Thank you.
Så där då var man hemma från padden och det blev faktiskt vinst, vilket jag inte förväntade mig när vi började köra. De två vi mötte är riktigt duktiga och men lyckligtvis så lyckades Samuel spela sjukt bra idag och jag höll ändå måttet helt okej. Så vi vann första set med 6-1, torskade andra med 7-5 och vann tredje i tiebreak med 7-2. Riktigt, riktigt rolig match faktiskt var det. Så nu efter jag kommit hem har jag bara hunnit duscha och slängt i mig massa mat. För ja, jag har inte käkat idag som ni har sett. Jag käkade ju bara frukosten där som ni fick se. Och sen har jag tränat på crossfiten 1,5 timme direkt till padden. 1,5 timme med dem. Och sen stannade jag och Ludvig, en av dem vi mötte, stannade 1 timme och körde mot varann efter. Så det var ju 2,5 timme paddel. Så det var ju 4 timmar träning i rad där ungefär. Så man var ju ganska hungrig när man kom hem. Och har slängt i mig massa mat här. Och ska käka lite till innan jag går och lägger mig. Så att man återhämtar sig under natten. Inför morgondagen. Då det blir ännu mer träning. Vi får avsluta vloggen här tänker jag. Så får jag tacka för att ni kollade. Och så ses vi i nästa video helt enkelt.